ska lösa den här ekvationen med lösningsformen. Jag ser här att jag har x i kvadrat, så jag kan börja lösa med lösningsformen direkt, eller PQ-formen som jag brukar kalla den. Så då får jag då att x är lika med halva koefficienten före x-termen med ombytt tecken. Så här är plus, då får jag minus. Hälften av 6, det är 3, plus minus. Och så sen har jag roten ur. Och så sen minus 3 i kvadrat, minus 3 i kvadrat, det är detsamma som att säga 3 i kvadrat. Jag behöver inte skriva det här minustecknet, därför att oavsett om vi har ett negativt tal eller ett positivt tal och tar kvadraten på det, så blir det positivt. Och sen har jag den här konstanttermen med ombytt tecken, så det blir minus 5. Så jag har x är lika med minus 3 plus minus. Roten ur 3 i kvadrat är 9 minus 5. Så vi får att x är lika med minus 3 plus minus. 9 minus 5, det är 4. Så jag får roten ur 4 här. Och roten ur 4, det är 2. Så jag får x är lika med minus 3 plus minus 2. Så mitt x1 är lika med minus 3 plus 2, som är minus 1. Och mitt x2-värde är minus 3, minus 2. Minus 3, minus 2, det blir minus 5. Så svar. X1 är lika med minus 1 och x2 är lika med minus 5.